Pappa. Vad är det sen ut då? Henrik arbetar som gränspolis på Arlanda och får ofta kolla upp personer som befinner sig på flygplatsen. Arlanda är ett skyddsobjekt, så det är viktigt att hålla koll på vilka som är där och vad de har för syften. Ja, jag måste gå och kolla på det. Superbra. Hej. Skyddsvakterna ringde. De önskade hjälp. De hade ingen personal att skicka. En man som beter sig lite märkligt här nere på planet, som har packat upp allting från väskorna och beter sig märkligt bara. Så vi står ner och kollar till honom så att allt står rätt till. När vi får ett sånt här samtal så tankarna går. Vad är det för någon person? Ska han flyga? Får han vara på flygplatsen? Eller kan det vara någon form av psykisk ohälsa? Svartklädd skalle skulle jag vara. Här nere. Våning ner. Utanför Bagport. Lost and found. Okej. Okay. Det är många tankar som går. Man får förbereda sig mentalt. Man ska väl inte ställa in sig på det värsta på så sätt, men vi får se. Vi är lite nyfikna på vem det är och vad han gör. Ja, han ser ut och letar efter det. Hallå! Ja. Hej, vad gör du? Paketerar. Ska jag dra precis? Ja, det gör. Jag har sett det i kameran, så det är därför. Ja, men det skiter jag. Jag går igenom mina saker så går nu. Ja, då. Har du ID-kort på det? Det har jag. Perfekt. Så nu skulle jag precis sätta på mina... Ja, det är inte konstigt än så. Nej, du har varit här förut, så det känner jag igen. Ja, det är möjligt, men folk till att vara det som inte är. Nej då, men jag vill bara veta vem du är och vad du gör. Ja, det är inte mer. Jag försöker att jag ska hjälpa snart. Så jag kanske får observera. Varsågod. Perfekt. Det är inte något knappast att men terroriserade, det får man ju till mig. Du befinner dig på en flygplats vid ett skyddsobjekt. Ja, men vad spelar det för roll? Jag kanske skulle resa, eller vet du vad jag ska göra? Jag tror inte på hans förklaring att han skulle hit och resa. Jag känner igen den här personen och har haft med honom att göra förut. Nu gör jag så här, jag packar ihop här. Jag vill ha lite ordning och reda, för jag var lite rörig. Så att om du bara får göra det här så kanske ungefär om 10 minuter så borta. Ja, vi kommer stå och vänta här. Ja, men absolut. Nu är jag jättebra här. Jag undrar från polisat 40. Polisat 40. Ja, mannen är utanför Lost and Found. Han är känd av oss sen tidigare. Brukar hänga här lite halv... Ja, ostabil om man säger så, psyket. Men han ska packa ihop och lämna sig inom 10 minuter. Så vi inväntar. Det här skulle jag göra. Så här ska jag ge mig påsen där. Jag ska ligga där. Här. Kan vi fixa det nu? Jag kan fixa allt in på en spänn, men det går så fort jag kan, ja. Om det blir stående. Mannens attityd är ganska dryg, lite nonchalant och som att han vill stämma igång någonting. Hur tid har vi? Jag tror att det går 2 minuter. Det var 8 minuter på, så jag är inte bara uppe i ansiktet på mig. Jag står där. Jag var väldigt provocerande. Man är lite på tårna. Samtidigt som han är väldigt skiftande, så man vet ju inte vad som kan hända. Ska du fråga att ni får strumpor också? Har du med det att göra också? Det spelar ingen roll. Jag kanske svettar väldigt mycket, men jag fattar. Okay. Så att det är inte konstigare än så. Och jag har inte frågor. Du verkar vara producerad. Nej, det är dåligt röd då? Nej, det har inte varit en sort förut. Inte farlig, mest är det. Den här aggressiva, passiva när man tar ut det. Ni verkar vara lite så här provocerande när man liksom bara slår fram det. Ska du flyga eller? Ja, men vad vet du om det? Jag ställer frågan, ska du flyga eller inte? Svaret på den frågan är nej just nu. Vi hade nog planer innan, ja. Mm. Det här har varit jag varit här förut. Hur tänkte du ta det härifrån då? Det har du faktiskt inte med att göra. Nej, okej. Okay. Jag kommer ta med det. Ja, och vi kommer följa efter det. Det var jättegärna. Ja. Jag får inte berätta exakt för mig eller inte för dig. Nej då, men jag kommer att få det. Jag kan skriva en karta och printer. Nej då, det är lugnt. Det är en ganska rimlig fråga att ställa. Sen om han svarar på den eller inte, nej, han behöver inte det. Det är inget förhör, men jag pratar som en människa mot honom och ställer frågan. Om jag ska veta ärlig, vill du veta vad jag gör här? Ja. Jag tappar 2 telefoner i kulen när man röker här på 3 eller 4. Och jag laddade. Det rökte där. Så jag var frågan om man hade kommit in. Det var därför jag var här, lossna fan. Som jag trodde så är inte den här mannen här för att flyga.
utan vi ska försöka få honom att lämna så lugnt som möjligt. Ingen aning. 1 200 dollar. Jaha. Men då ska man ha 2 armar. Det här är bara en arm. Mm. Och en trumma. Så att, låt oss dra av en 40%. Det vill säga att det är 2000 spänn. Det är bättre än något trots. Han visar upp en robot där som man säger är väldigt, väldigt dyr. Och ja, man får ju bara stå och se, ja, se glad ut. Och den låg uppe på återvinningscentralen i snön. Där man kastar plåt. Så att om man då tänker att det här ligger där plåten ska vara. Så det var ju tanken, han visste att den skulle in där. Han ville, kanske någon vill ha det, eller? Mm. Ja. Eller kaffe, det är ganska kort att börja för snön, det var väl klart. Men det var gods. En fyndförsäkring. Ja, kanske det. Det är min måltid. Det här betyder den. Den ska vara där. Så, där är den. Ja, men då så. Nu gick det ganska bra då. Tänkte på omställningen. Så. Jag får en känsla av att mannen försöker förhala det hela när han ska försöka ta sig härifrån. Ursäkta, var du gjort på skon? Du är på skon? Ja. Ingenting. Varför har du inte märke på högerbiten där? Inte en brevkasse. Nej, inte jag heller. Jag tror att det är så. Jag slog ingenting nu, sorry. Men detta kan bli, eller? Mm. Det behöver inte betyda någonting. Nej. Tror du att jag var med, eller? Nej, jag packade bara så svårt. Så det var bara så som jag hade. Jag var så här, tog man fram lite papper. Det är inte mer så. Är det här något problem för dig nu? Nej. Du ser lite så här, jag får inte suga bort bordet själv. Nej. Så ge mig 5 minuter så ska jag ta hand om det. Mm, jättebra. Eller 2 kanske. Det var så skarpt som inte lär fel. Mm. Nu tänker jag snabbast så att jag tar ner och äta papper. Det är så här. Så, vad ska jag göra? Så jag kommer hemifrån, så kan jag posta sen. Jag tror att det här blir ganska bra så. Så att det kommer så hastigt här. Så. Till slut när han har packat ihop allt så det känns skönt att nu är vi ändå på gång härifrån. Sen vet vi att det är en liten bit i bussen. Det är sånt som händer. Ja, det är så klart precis bara för det. Snabbt. Ja, om du är snabb. Du är jävligt. Vi har ju väldigt mycket tålamod med den här mannen och det är därför vi låter han få köpa sig. Ibland får man bjuda på någonting för att det ska fortsätta vara lugnt. Om han är ändå hyfsat nöjd så är det skönt att vi slipper massa bråk. Ja, men folk, ni får ju köpa det. Vi vill hänga på, men vi kommer lämna lite avstånd. Ja, ja, men det är lugnt, okay. Så ta bussen, gå inte in på flygplatsen igen. Nej, det kommer jag inte göra. Varför inte röka det här, inte rökbussen? Jag har en rök. Jag har en rök. Rökbussen här. Ja. Jag kommer fast inte borta innan. Ja. Men ta bussen när det kommer. Ja, det gör jag. Så missa inte. Ja, ja, det är nog klart. Ha det visst. Ja, skit. Hej då. 500 att de får visa 408. 408. Ja, mannen i fråga ska ta Märstabussen enligt honom själv då. Så han tar bussen från Pelargången, hoppas vi. Vi håller oss kvar på avstånd. Kan vi meddela när han åker så kan ni kolla så att han inte kliver av i terminal 2. Absolut, vi har koll och vi meddelar att han hoppar av. Ja, men super. Tack och sluss. Ja, han träffar någon polare där som har stått och röker med sig. Jag vill se. Jag hoppas innerligt att han verkligen tar chansen att åka nu. Annars får han åka polisbil. Här har du. Jag tar resten på röka bilen. Det går inte ganska ont i maskinen. Jag tror att han blir en jävligt med plämpar. Nästa brott måste vi ta. Ja, det svarar jag på direkt. Absolut, jag sätter mig direkt efter cigarett och sitter där och så drar jag. Så kommer jag inte ställa till något jag har. Det har inte gjort det heller. Kan du det? När han inte tar den här bussen så tålamodet börjar ju tryta, såklart. Bussarna går väl... Tack för att du har spelat. Ja. Jag svarar till vad jag har. Men jag känner inte att jag är
nära någon bristningsgräns, om man säger så. Utan jag behåller lugnet och ja, jag känner att just nu har jag tid med det här. Handen på hjärtat, jag är över bröstknän också. Ja, lite dryg var du. Det kan man väl få på. Ja, lite trevligare nästa gång. Det svarar på frågan du gjorde. Så är det ju. Men sen vet du får inte vara här. Nej, det vet jag. Nej. Jag vill ju gå. Ja, jo. Jag vill säga, jag är hemlös i Sverige som är med. Jag är hemlös i Sverige. Kriga på för min överlämning. Det är så krasst, vet jag. Men får du ingen hjälp av SOS då? Ja, men det först nu jag fick med det, vet du. Det går 4 månader utan hjälp innan så här. Så det är så långt det står. Men jag måste inte gå på det. Nej, exakt. Det är klart att det är tragiskt med hans situation och allt. Men vi måste ändå göra vårt jobb. Och samtidigt så måste vi också vara medmänniskor som poliser. Men Arlanda är ju inte rätt plats. Och det finns betydligt bättre ställen för honom att hamna på. Tack så mycket. Ja, detsamma. Jag hoppas han åker nu. Du får stå här ute i kylan och avvakta. Och sen håller även skyddsvakterna koll i kamerorna när han åker iväg. Så han inte hoppar av på terminal 2. Då. Ja, nu kliver mannen på buss 5.9. 5.9 mot Märsta. Rullar iväg nu från Sveriges yttre. Känner du det? Ja, det har fattat att vi kollar om han har frankit. Perfekt, tack och slut. Ja, det var skönt. Han tog sig iväg. Sen ska skyddsvakterna kolla i kameran nu så att han inte hoppar av där uppe. Men det känns bra. Han såg väldigt motiverad ut i alla fall att han åker iväg. Så att, ja, kvällen fortsätter.